Berusning mellan husen i en barnfilmslik stad. Slumpen vann och jag gav upp. Och romantik med mer smak i en fiktiv värld som långsamt tinar upp och visar sig vara bäst av allt. Med småstadsfasoner har jag glömt bort och lärt mig att mina ambitioner är långt bredare. Stopp en stund och stanna nu. Vad var det där för ord som kom ur din mun, som du sa att jag förtjänar? Stopp en stund, var kom du ifrån? Vad gör du nu? Mitt arma lilla liv som får mig att lysa som en stjärna. Kapitel i en livslång längtan, bort men aldrig till. Står jag och måste kisa hårt. Och sanning kan vara långsam och på fel adress. Om man kväver tid i tron om att man redan varit bäst.